Okej, vi ska köra Sketch That YouTuber Video, eller som jag kallar det, You Can't Touch This. Jag ska på 30 sekunder försöka rita av en YouTuber som jag har på skärmen här framför mig. Ni kommer kunna se det i den kameran där uppe. Och vi får helt enkelt se var vi hamnar efter 30 sekunder. Jag har inte testat det här innan, jag har inte målat touch sen jag var omyndig, typ. Då kör vi, första YouTubern börjar nu! Det skulle gå. Jesus, det gick inte snabbare än jag trodde. Okej. Oj, oj, oj. Okej, då kör vi nästa YouTuber. Ska se om jag kan jobba lite fortare den här gången. 1, 2, 3. Oh my god! Who the hell is that? Okej, okay. Gjorde honom lite bredare än vad som var tanken. Jag tror att det kommer ställas ut på något internetmuseum om många år. Oj, Jesus. Okej, okay, sista karaktären eller YouTube börjar nu. Okej, där har vi. Det är inte Geriac 1927, om man ska kunna tro det. Då har jag alltså sketchat ner 3 stycken YouTubers på 30 sekunder vardera. Och er uppgift är att helt enkelt försöka gissa vilka dessa människor är och tagga dem på Twitter så att de får göra den här utmaningen härnäst. Där de väljer ut då 3 stycken YouTubers att försöka sketcha med tuschpenna på 30 sekunder. Tack för att ni har tittat, lycka till med gissandet, så ses vi nästa gång. Hej då!